Uppgift nummer 4. För vilka vinklar vi i intervallet 0 och 360 grader gäller att sinus v är lika med en halv. I er formelblad så har ni värde på exakt värde. Men om ni har ingen tillgång till det så kan ni använda den här. Till exempel den här är 2. Den här är 2. Den här och 2. Alltså liksidig. Om vi ska halvera den. 90 grader mot. Den här är 90 grader. Den är 90 grader. Så får jag visektris. Så det här är 60. Det betyder den här är 30. Och jag har en där. Så sinus 30. Är lika med motsatta sidan. En och hypotenusen är en halv. Och ni kan använda även eran. En het cirkel för att bestämma den andra vinkeln. Här är det ju 30. Nej. Här är 30. Och ni vet att det är också likadant här på sidan här. Det är också 30. Så det vill säga om vi räknar från den till den här. Det måste vara 150 grader. Så det vill säga att ni har v är lika med 30 grader och v är lika med 150 grader.